Nej, men den är så fin. Det är ju nu man börjar gråta. Det är nu man börjar gråta när man har 13. Känner ni igen den här artisten? Så jag har ju med mig den här också. Just det, för det här är ju Thriller. Vi är ju flera, och du kan visa upp din också, men det är en annan skiva. Du har ju den. Absolut. Så vi är alla med oss, Michael. Yes. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. We are the world. Oh, the world. We are the children. Our children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me.